I dagens video ritar vi med en 3D-penna. I dagens video tittar vi på en 3D-penna från Planology som gör att du kan rita och konstruera i 3D. Pennan håller en låg temperatur, vilket gör att den är säker för alla, från 8 år och uppåt. Om vi öppnar lådan och tittar på vad som medföljer så har vi en manual, en micro-USB-kabel som laddar eller driver pennan, en 3D-penna, PCL-filament i tre olika färger, grön, blå och röd. Och till sist några olika exempel på saker som du kan rita i 3D. Pennan har ett skönt grepp och ligger bra i handen. I den här videon ska vi rita en av 3D-figurerna som medföljer i paketet. Vi har valt att rita huset. Det första vi gör är att ansluta pennan till en USB-kabel för att ladda batteriet. Ifall pennan är laddad sedan tidigare behövs inte kabeln. Det finns extra filament att köpa till om man vill ha fler färger att välja mellan. Vi lägger fram pappret som vi ska skissa efter och tar fram filamentet. Du väljer själv vilka färger du vill ha till de olika delarna. Det är helt upp till dig och din fantasi om hur du vill att ditt hus ska se ut. Innan vi kan börja rita så behöver vi gå igenom några olika steg. Först och främst, tryck och håll in strömknappen i 3 sekunder för att aktivera pennan. Lampan kommer lysa rött och sen bli grön när den är färdig att börja användas. Det är viktigt att vänta till lampan lyser grönt innan vi för in filamentet. Nu kan vi ta filamentet och föra in det i pennan. För in det en liten bit och tryck sen på inmatningsknappen. Det är den stora knappen längst fram. Pennan börjar automatiskt mata in filamentet. Fortsätt att trycka till filamentet kommer ut genom munstycket längst fram. När du ser filamentet, tryck då på matningsknappen igen för att stanna. När du är klar med pennan, tryck då på utmatningsknappen för att få ut det filament som sitter kvar i pennan. Nu kan vi börja rita vår första 3D-ritning. Lägg pappret på bordet och rita efter linjerna. Tryck ner knappen för att rita och släpp när du vill sluta rita. Efter vi har ritat konturerna, då fyller vi i samtliga delar.
Ta ut filamentet ur pennan och sätt in en ny färg för att fortsätta rita nästa del av din 3D-ritning. Då byter vi ut filamentet och tar vår tredje färg för den här 3D-ritningen. Du kan själv välja hur många färger du vill ha i din ritning. Det är helt upp till dig och hur du vill att din ritning ska se ut. Trädet behöver en baksida, så vi ritar ytterligare delar som behövs för att trädet ska kunna stå upp. Vi behöver även några olika delar för att få ett komplett hus. Rita en extra uppsättning av delar för att göra huset komplett i 3D. Efter alla delarna är klara, då börjar vi med nästa steg. Nu tar vi bitarna som hör ihop och ritar på delarna som ska sitta fast med varandra. Vi ritar så de fastnar på varandra. Upprepa med resten av bitarna av delarna. Det sista steget är att sätta fast bakpartiet av trädet så det kan stå upp. Med en 3D-penna kan du rita precis vad du vill. Testa gärna med olika färger och skapa just dina favoritsaker. Vad vill du rita för någonting? För mer information om 3D-pennor eller andra produkter från Planology, gå in på kjell.com.